Oh, tja, tja, hello. I'm practicing syncopation A. Syncopation, ja. Och tänkte visa hur man gör. Do. Här ser vi. Man börjar här då. Det är noten där, ja. Ska man spela inte med högen först. Där. Så om vi börjar då. Kan spela en liten loops här. Där. Där är tempot. Okej. Så tänker jag här. Ska börja här. Nej. Ah, fan. Jag börjar om. Första noten här. Och ni ser på där jag pekar. Kan peka med stocken istället så ser man. V står på den. Det är för att den heter det. Nu tänkte jag spela längst ner här på sidan. Det här är för de svåraste som ska spela. För det här är svårast. Då står det B då för den heter det. Den är lite tyngre. Jag kan visa. Det är hårt också för det är accent. Jag kan, det var inte ens mitt hårdaste. Ja, det är över. Over.